allihopa. Idag är det ingen vanlig dag. Nej, Sigge ska klippa sig. Sigge ska klippa sig, ja. Den här lilla busungen här nere. De som inte har sett våra förra videos, så är det våran hund. Exakt, det är våran hund, det är vår Lasso Apsu, och vi kan sätta honom här så får ni se hur han ser ut. Sitt, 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 Sigge. Han är inte så väl uppfostrad. Sitt. Nej, han kan inte sitta. Men som ni såg på våra förra videos så blir ju Sigge, han blir ju sjukt smutsig. Det här är november. Kolla här. Kolla Lasso Apsus. När han inte är klippt, så nu ska han till frissan. Och för er som har hundar, lugna dig två sekunder. Om ni som har hundar som inte tycker om att åka bil, så har vi faktiskt fått ett tips. Och det är bara sprayen. Att använda ett sånt här spray. Det heter feromoner, tror jag det heter. Alltså det här ska vara som att det är med deras mamma. Så spruta sånt lite grann så här. Spraya lite på mattan här. Ja. Och grejen är så här, det ser ut som att Sigge har kissat där inne, men det har han inte, utan det är bara... Det är bara sprayen. Det blir smutsigt. Ska det bli kul att åka till frisören? Ja. Ska det bli kul att åka till frisören? Ja. Hej, lilla kondo kondo. Ja, nu kan du fisa. Visst det? Ja. Vi är på väg nu till att Sigge ska bli klippt. Ja. Jag hatar ju inte någon favorit att göra. Vad sa du? Han blir så jävla ful, tycker jag, varje gång han klipper sig. Men Nishti! Ja, alltså, nu tycker jag att han ser lite charmig ut, men han ser ut som en liten björn typ. Alltså, yeah. Svansen är fortfarande fett jobbig. Yeah. Men när jag har klippt honom så ser jag, då jag håller inte honom i koppel då. Framförallt inte här på Östermalm. Inte på Östermalm? Nej. Nej. Inte på Östermalm håller Nishti. Men då gör vi så att då får vi köpa den tjänsten. Alltså vi får skaffa hundpromenerare, helt enkelt. Men du, jag undrar... Lite. Här ligger en bredd, ja, det är havreknäck, ja, det tror jag att det är. Ja. Gott, men någon har nibblat lite på honom. Men den har legat här i några veckor. Hur tycker du smöret ser ut på den? Jag tycker det är snålt med smör. Ja, man ska inte kunna se groparna. Nej. Det är alldeles för snålt med smör. Ja, men alltså... Men det är ju, jag gissar att det har varit typ en... konjaksmedvurst eller någonting på, så att någon har tagit korven och lämnat på det. Men jag undrar så här, hur kan du se hur länge den har legat där på smöret? Nej, men jag kan känna det på, om vi knäcker bröd så kan jag... Uff, färskt! Färskt? Färskt, det här är några dagar, max. Framförallt i den här kylan som är nu, det är som ett skafferi här inne. Du har ju popcorn där bak, här har du lite choklad och... Man kan nog överleva ett par veckor innan du det. Ja, det tror jag också. Jag har ju lite problem med... Jag tror att du är riktigt dålig på att hålla kvar. Alltså veta vad du ska... Ja, jag har lite problem med just biltvätt. Jag tror att det är olagligt också faktiskt att filma. Fuck the police. No, don't fuck the police. And especially I am not gonna fuck with the police. Because Nishti will be sad. Nishti good. Nishti good. Don't give me such ideas, Nishti. Nej, jag vet. Du gillar mig i uniform, eller? Det var 157 grejen som du tycker om. Open-minded woman. Ja. Open-minded. Och här vet mina damer och herrar, det här är flott. Här kör vi nu förbi NK. Wow. Sveriges flottaste varuhus, ser ni på den här sidan. Kommer ihåg den där man grejen om den här julskylten. Ja, men den är ju igång! Ja, där står folk, vilka jävla dårar. Kolla här står de på julskyltningen. Vilka dårar. Och kolla här, får ni en liten sneak peek på julskyltningen. Ja. Bara det att det är så många som står där framför mig. Vi kan verkligen rekommendera att komma hit och kolla på mig. Ja, det kan vi verkligen rekommendera. Kolla där, där är en massa planeter i den skylten. NK, hej. Hej, Shlaina. Hej. Vad fin du är. Tack. Du är faktiskt väldigt fin i den där, tycker jag. Gillar du detta? Ja, jag tycker att det är fint. Alltså, du är gullig och porrig samtidigt. Jag fick en vision. Bara så här, jag vaknade en morgon och bara så här. Åh, idag vill jag vara så där lite porrig men lite gullig. Och lite schoolgirl. Ja. Men lite sexy. Ja, den satt. Den satt. Och får jag berätta om mina byxor då? Ja. De här jeansen. För att jag letade faktiskt länge efter coola Levi's jeans. Snurra, visa stjärten. Jag vet inte om de sitter bra i världen. Ja, men det gör de. Och sen så har jag bara en vanlig vit t-shirt under ju. Och sen så har jag, köpte jag såna här skor. Mm. Det är Dr. Martens. Fast med sån här tjock sula. Är inte det coolt? Ja, det är coolt. Och sen så här på vintern, raggsockar över. Ja. De här jeansen annars kan man ju på sommaren. Så jäkla gulligt att typ ha så här. Och så med vita sneakers. Ja. Det kan vara jävligt gulligt. Ja, verkligen. In the summertime. Ja. Men nu är det wintertime. Så då kör man det där. Och då kör man liksom ner. Ja. Och sen som är raggsockor. Ja. Nej, men alltså, som gammal fashionista. Mm.
så kanske jag ibland kommer att klämma in lite modetips här. Nu var det ju så, vi var inne i stan. Vi är på väg till Sigis klippning. Vi var bara tvungna att stanna till en jättekort stund och visa min outfit här. Ja. Så det här är bara stopp på vägen. Sigis ska fortfarande klippas. Ja. Hur ska vi klippa honom som en ödla? Jag tycker skräcködla. Typ så har vi så stjärnor på rutan. Alltså, han är så jävla pinsam och går runt med när han är nyklipp. Så då kan du lika gärna göra något kul av det istället för att han ser fin ut. Det är bättre om att han ser rolig ut än att han ser fin ut. Det är kul att han blir en tax. Jag tror det går väl inte. Alltså, man kan inte klippa till en art. Eller? Jo, eller om jag klipper han så att han blir en golden retriever. Ja, det hade varit så. Eller en engelsk bulldog hade varit ännu bättre. Att jag klipper han så som en engelsk bulldog? Ja. Bra. Okej då. Nu vill jag bara visa någonting snabbt här. Nej, men just det, vad ska du nu visa? Jo, men för att det här skrämmer mig. Att du har varit borta nu i stan i 3 dagar och kommer tillbaka till glas med köttbullar. Har du tänkt att dricka dem där, eller? Va? Vad säger du? Har du tänkt att dricka dem? Nej, men det här är någonting när jag spicer upp Sigis mat lite. Ja. Och så lägger jag några köttbullar sådär. Okej. Okay. Du är den första som jag har mätt som parar köttbullar i glas. Och den här köpte du, den här ska 4 personer dela på. Ja, det kanske är lite snålt. Chingpacks för en klubba då. Kan jag få en egen klubba, eller? Nej, men du kan få lägga en klubba. Ja, that's all she wrote, eller? Nästa gång ni träffas, du och dina bloggers, followers, så är det på väg till Sigis klippning, eller? På väg till Sigis klippning. Mm. Tjejer! Vill ni säga hej då till Sigge innan han kommer bli klippt? Ska ni säga så här, oj vad spännande det ska bli. Oj vad spännande det ska bli. Mm, toppen. Mm, hallå. Ser ni mig? Här är jag. Nu är vi framme på hundklipperiet. Här är Sigge nu. Är du upphetsad på klippningen? Oj, han vill verkligen in. Här tror jag att det är. Vi ser. Vad ska vi göra med Sigge idag? Tänker jag. Vi ska... Badning, ja. Bada blir det och sen blir det föna. Har ni någon gång fått in någon jobbig hund att klippa? Ska vi svara på det? Har ni det? Det händer, ja. Är Sigge bland de jobbigaste? Sigge är bland de bästa. Är han det? Ja. Sigge är på plats. Så han har varit med från början. Ja, det har han faktiskt. Han ligger och sover ibland på bordet. Och sen gör han precis som han ska. Sigge. Men vet du, jag tänker idag då. Jag menar, det är väl kul om vi gör någon extra snygg frisyr idag. Nu när vloggen ska hänga med. Ja, vad ska vi göra då? Kan man sätta in någon färg eller liksom... Vi är inte riktigt där än i Sverige, tror jag. Om du kollar på den amerikanska marknaden. Så är väl det en jättehit. Då är vi där. Men ja. Det är ingen av mina kunder ännu som har efterfrågat. Nej, det är inte det. Men Sigge, du vill väl ha lite färg, gubben? Okej, då tjejer, men då tar ni hand om Sigge nu då. Vi tar hand om Sigge. Och han kommer bli fin. Han kommer bli jättefin. Ja. Sigge, hur känns det att vara här nu då, Sigge? Nej. Han är avslappnad och cool. Gud vad cool han är. Han tycker bara att det är toppen. Han tycker det är toppen. Okej, men då ses vi om några timmar då. Och spännande. Hej då! Och ni som har hundar själva, ni vet ju att det är ju alltid lite sådär när man lämnar in sin hund. Att man känner att, att man känner sig, ska jag åka iväg? Och tänk om han blir rädd när han är där inne och sådär. Men alltså de här tjejerna, de är så jäkla gulliga. Så ni kände ju själv när Sigge kom in där. Han verkade ju så himla lugn och... Ja, men det är som att han kände som att han kom hem. Och då blir man inte nervös. Utan nu känns det bara så spännande att få komma tillbaka hit om typ 2,5 timme. Och se hur det blir. Blev han en tax? Blev han en golden retriever? Eller blev han bara en mycket bättre version av sig själv? See you soon! Nishti, nu måste jag dra och hämta Sigge på klippningen. Är det okej att du bara passar barnen och deras... Ja, jag kollar lite på någonting, alltså en film här som handlar om Lisa... Vad handlar det om? Ja, om Rom, tror jag. Men okej, nej, för att... Men, ja. Det är så här att jag måste åka och hämta Sigge. Och jag undrar om du bara kan ta hand om barnen. Barnen och deras kompisar, Fluffen och Slimet de just nu håller på med. Du ska åka och hämta din Lasse Apse som är hos frisören. Ja. Vilket är bara där i en sjuk mening. Alltså att du har en hund som han har varit där i 2 timmar. Ja, 2,5. 2,5 timmar. Ja. Och du ska lämna här med 4 barn nu som är... Som badar i slime. De håller på att bada i slime i badrummet. Ja, där inne faktiskt. Där inne i lilla rutan. Det är 2 olika åldrar med 4 olika tjejer. Och ja. Alla håller på att bada i slime nu. Ja. Jag har just, som du ser här, ätit lite ost och druckit rödvin och kollat på en film från Rom. Och nu ska du lämna mig... Ja, det är det jag säger.
Visste du? Nej men jag vill säga. Har jag alltså. Nej men om vi bara. Kan man rösta om det här eller har nej, jag något val? Nej, om vi spolar tillbaka ett år i tiden bara på ditt liv. Ja, trodde du att det skulle bli så här? Då låg ju jag alltså på en öde ö och hade med min egna mat och hade en jävligt god time. Mm. Nu har jag alltså 4 stycken slimetäckta flickor. Flickor som är mellan åldrarna 5-7. Och en idiot till flickvän som ska hämta sin nyfriserade hund. Vad är det för sort? Det är en lasso apso. Så, men det är det där. Som också, det är alltså, det är 20 minuter dit, det är 20 minuter tillbaka. Och sättet du kör och dessutom ska du ha en good time och ska snacka lite skit med dem där. Vi snackar 1,5 timme. Du skrattar, och du tänkte såhär 40 minuter, eller hur? Yeah. Ja. Men. Men okej, okay, älskling. Jättebra. Okej, okay, lycka till då. Hej hej. Hej hej. Nu är jag här igen. Det är mörkt ute. Vet ni vad? Jag är framme hos hundfrisören. Och nu ska vi gå in och se hur det blev. Nämen! Man känner ju knappt igen dig, lilla gubben. Vad fin han blev. Hej tjejer! Hej! Och förlåt att jag är sen, men vet ni, det var så mörkt. Ja! Och det är så svårt att hitta nu. Ja! Jag såg ingenting. Vi lever i ett totalt mörker. Ja, visst gör ni. Så här fin blev han. Alltså han ser ut som en nalle. Han är nalle. Vi ser han. Okay. Han ser ut som en liten nallebjörn min älskling. Gud, alltså hans armar, hans tassar. Alltså de är ju så gosiga nu. Ja. Så. Ja. Du får låtsas Sigge. Hej. Jag vill bara säga att vi blev så himla nöjda med Sigges frilla. Nu ligger han bara och gossar. Kolla. Kolla på honom. Han har somnat med sina gossiga tassar. Hej gosse. Nu vill jag bara säga så här. Tack för att ni har kollat på vår vlogg idag. Och glöm inte att prenumerera. Och titta på mig nu. Och titta.